Tjena på skolan och fäsar igen! Välkomna ska ni där få tillbaka till er med vidare på kanalen. I dagens video ska vi ha något ritual som vanligt. Det är så här att det här är avsnitt 4 av Lego Harry Potter på kanalen. Tumme upp för det, kan vi få 10 likes på den här videon. Så ja, då blir jag nöjd. Så här, det viktiga är att ni prenumererar så på den sysslagare för att inte missa något. Gör det. Om ni inte gör det, ja, då kommer ni inte kunna se den här videon om mer. Så prenumerera, slå på den till höga. Och ja, det är Lego Harry Potter, det är avsnitt 3. Och vi rullar igång med avsnittet direkt. Ja gott folk, då är vi i Lego Harry Potter och vi ska följa efter spöket som vanligt. Var tar du oss, spöke? Vi planterar träd, det kan man göra i Hogwarts Legacy, heter det inte, det heter Harry Potter. Ooh. Ja, han gillar att ta genvägen han här. Är det Nick kanske? Jag vet inte om det skulle likna att det är Nick. Eller om det är bara ett random spöke. Wow! Oj, oj, så snyggt. Nej. Nu ska jag Lumos Salem. Och så går vi in i slottet. Nej, nu måste vi nog flyga över igen, va? Ja. Eller? Har den lagat sig helt bron? Nej. Hur fan tar vi oss över här? Man kanske kan... Hur fan ska vi ta oss över här? Wow! Ron dog. Oh, vilket haj. Hur fan ska vi ta oss över här? Vi kan ju inga besvärjelser. Ja, vi kan bygga upp bron igen. Men vad fan? Vad fan? Ja. Vad bland det onödigaste jag gjort någonsin. Åh, det är jul nu! Happy Christmas! Säger man kanske inte. Alltså, är vi redan jul? Eller? Åh, oh, kolla, de har julhattar! Fy fan vad roligt! Ja, vad är det? Släpp in oss! Släpp in oss! Det är jul! Happy Christmas, gott folk! Det säger man kanske inte. Man säger Merry Christmas, säger man. Jag kan säga Happy Christmas. För det är ju inte jul än, gott folk. Det vet ni väl. Han fick Sirius jävla mantel. Jaha, vem fan är han? Eller va? Ska det vara Snape eller? Jag har ingen jävla aning om han är. Jaha, varför följer jag efter Dumbledore för? Visit the club! Wow! Alltså om jag ska vara helt ärlig, så tycker jag nog faktiskt att det här spelet är roligare än Hogwarts Legacy. Alltså jag menar, du gör besvärjelser som du gör i Harry Potter-spelen. Och... Ja, det är spökena. Och... ja, det är i... Vad fan, ni drar åt helvete alla böcker. Ah, han dör för det! Ja. Vad ska jag säga? Kan man göra såhär? Lumos Salem! Nähä. Ja, jag tycker det här spelet är roligare än Hogwarts Legacy.
På grund av att man får mer Harry Potter-känsla med magi. Vad fan ska vi göra då? Jaha, där dör vi igen. Ska vi upp någonstans här? Jag ska använda Isability-manteln. Jag vet inte. Ska jag bara gå rakt in här? Är det så simpelt, verkligen? Nej. Så simpelt var det inte. Ja. Ah. Ska jag lugna ner honom lite då, antar jag. Hit kanske vi ska. Oj, GG Easy. Så. Åh, nu kom vi upp. Vad fan ska vi med den här nu då? Ah. Och nu ska vi ha en glass. Jag förstår. Jag undrar vad de andra sakerna är. Hallå, vad är resten? Då man ska upp här igen. Här antar jag en glass finns. Jag fattar inte varför vi inte kan göra den. Kom igen nu, gott far. Ja, det räcker att man gör så med Ron. Ja, alltså, det är inte så tydligt att spela. Jag antar att man kan komma upp där. Men vad fan ska man göra då? Ja, nu har vi löst någonting, kanske, eller nej? Nej. Nej. Vi tar en liten paus. Tillbaka! Det var en bokhylla här som jag tog sönder, gott folk. Och bakom den fanns spindeln. Nu ska vi bara hitta en jävla glass. Känns som att den ska finnas här, men känns inte som att man kan öppna den. Ska vi se. Jag tror inte att den är här, men
Med tanke på att de andra var här uppe så borde den också vara här. Ska vi se här. Kom igen nu, kan vi hitta den här eller? Kom igen nu, gott om folk om. Ni får jättegärna lämna en prenumeration på den här videon. Så vet jag att ni gillar mitt content. Ni kan också tumma upp den. Ja, jag hittar ingenting. Vi tar nog en paus till. Tillbaka! Jag tror jag har hittat någonting här. I den här lådan hittar jag en massa delar. I den lådan där. Oh, häftigt. Jag tror inte det spelar roll där. Ja. Hallå! Oj! Nähä, han gjorde tydligen inget jävla vettigt alls. Vad fan ska vi nu då? Den då? Så, öppnar vi kanske. Nu öppnar vi den. Nu öppnar vi här. Slänger ner den. Och voila! Ja, nu ska vi leta här. Är det professor... Oj. Men vad fan? Invisibility. Kan man få in här? Nej. Däremot kan man göra så. Fan ska den någonstans då? Den ska hit. Ska inte de in där då? Nej. Tydligen inte. Kan vi öppna den här? Nej, det kan vi nog inte. Den ska vi nog öppna när vi har låst upp. Ska jag öppna den? Där får vi bara money. Ska vi se om vi kan hitta här. Man kan inte göra Wingardium Leviosa. Jo, det kan man. Ja. Vad fan ska dis vara? Den ska vara här uppe. Är vi nog stamlade då nu? Jag kan flytta den. Aron, kasta ut Scabbers. Upp är det blå Scabbers. Oj. Kolla! Nu öppnar vi upp här, gott folk. Ja,
Ja, nu ska vi nog vidare. Öppnar vi upp. Och där fick vi en sköld. Vad fan ska vi nu då? Där. Vi måste hålla hem. Ska vi inte in här? Eller? Hallå? Jag vet inte vad vi ska göra med henne. Jag vet inte om vi ska upp. Nej, vi ska nog inte ens dit. Det finns ingen annan väg. Nej. Vad fan ska vi? Jag tror inte ens ska vi ens vara här. Kan man öppna här? Nej, det kan man såklart inte. Det måste väl för fan vara det här området vi ska till. Det känns lite konstigt. Han går ju hit. Ska jag följa efter honom då, eller? Vi ska väl inte följa efter honom. Lite otydligt tycker jag faktiskt det är. Kolla, här kan man klättra upp. Vad roligt. Ja. Men då ska vi nog hit. Men jag vet inte vad man ska säga. För det är rätt otydligt om jag ska vara helt ärlig. Wingardium Leviosa. Skabbe ska inte göra något. Nej, jag vet inte vad vi ska göra här riktigt. Det känns som att det kan vara så enkelt att man ska dit, men det ska man ju tydligen inte. Och där finns såna. Man ska inte ta Sulom. Så håll på dem. Kanske. Jo. Här har vi spegeln. Ja, han ser ju att han är bäst på Quidditch och ihop med Hermione. Han ser ju hans föräldrar. Ja, men det här är ju Dumbledore. Är ju Dumbledore. Vad nu Dumbledore gjorde där? Han höll i något. Han höll i något. Ja, då är nog den här videon slut för idag. Men innan den är slut, då ska vi kollekta allt. Ja, så. Ska vi se var vi hamnar i världen. Okej. Och ja, så. Sen ska vi göra, vet ni vad? Så här
att ni får tumma upp det här klippet. Kom till att prenumerera så på när det är tis klockan för att inte missa något. Ja, prenumerera för det är 90% av er som inte prenumererar så prenumerera på min YouTube-kanal. Ja. Och så kommer vi ha sin nästa video. Någon annan dag helt enkelt. Ni är fantastiska, ni får det så bra och vi ses. Ha det fett och hej då så länge.